Ja, nej men jag har ju faktiskt valt att vara helt transparent med det här. Det går liksom inte att gå runt och skämmas. Jag har testat det. Jag har nog skämt över det mesta. Och sen blir det ju liksom löjligt att jag ska gå runt och säga att min röv råkar vara en genetisk avvikelse. Det fattar man ju liksom att det inte stämmer. Eller? Nej, men förut var jag tillsammans med en kille som sa att jag är fin som jag är och att jag inte borde ändra på något. Jag har fyllt mina läppar sedan dagen jag blev 18. Och det var de enda läpparna han hade sett mig ha. Så vad är fint som det är, eller va? Män och kvinnokroppar kommer alltid ha ett love-hate relationship. Och den ena lever för den andra. Mannen för kvinnokroppen och kvinnokroppen för mannen. Frågan är om man kan säga att kvinnokroppen lever. Den överlever. Oftast. Eller ja, ibland. Jag kan absolut leka med tanken på hur mitt liv hade sett ut om jag levde på typ stenåldern. Eller ja, kanske framförallt hur min näsa hade sett ut. Jag får en vag känsla av att skönhetskliniker inte var prio 1 hos jägarna och samlarna. Och knappnäsa hade nog inte varit så praktiskt i vildmarken heller. Ja, men det hade varit svårt att springa från farliga djur till exempel. Med andningen och så. På så sätt är det ju dumt. Rent evolutionärt liksom. Å andra sidan kanske jägarna hade stått på led. Och då hade det löst sig i slutändan. Kan man säga att hjärnspöken är vår tids farliga vilddjur? Då kan man ju ändå inte springa ifrån. Nej, men jag hade ändå inte velat ha barn. Mest för att jag är rädd för att vara gravid. Hur skulle man se ut efter en sån sak? Det vet man ju inte. Jag ser framför mig att en förlossning är lite som att sprängas. Överallt. På alla sätt. Det är ju det som jag tycker är så skrämmande. Alltså när man är i en sån här operationssal på en klinik, då är det ju jag som bestämmer vad som ska sprängas. Ja, men, och jag tänker att det är just det som är att ta tillbaka makten över min olyckligt lottade kvinnokropp. Folk har mycket fördomar. Särskilt andra tjejer faktiskt. Och jag har förlorat en del vänner sen jag började operera mig. Jag tror att de kanske tycker att jag inte tar mitt ansvar i kampen. Typ. Och det kanske inte gör. Men jag tänker bara att vi alla är väl offer. På olika sätt. Det finns ju de som smyger med fillers och botox. Det tycker jag är de verkliga bovarna. Alltså, de som svingar förbi på lunchen typ och fixar sig i tystnad. De vars killar säger att de är fina som de är. Men och vad säger de killarna när deras barn plötsligt inte alls ser ut som sin mamma? Vad säger de killarna när de ser att deras barn har alla de drag som mamman ändrat på? Som jag ändrat på. Vad säger man när ens barn inte vill se ut som en själv längre?